Jag har fått frågan ett par gånger hur man kan få sina foton sålda och jag kom fram till 4 tips som jag kan ge till dig som försöker få dina foton sålda på Stockbibliotek. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult och hjälper små och stora företag att utvecklas och en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Så vi sätter igång med dagens ämne som handlar om stockfoton. Och stockfoton innebär helt enkelt att du kan dra in passiv foton genom att ladda upp dina foton på olika bibliotek på nätet. Jag rekommenderar huvudsakligen Shutterstock, men det finns också så IM och Getty's, det finns många olika stockbibliotek. Du kan ladda upp alla dina foton på olika bibliotek på samma, det vill säga samma foton på olika bibliotek. Bara för att du lägger upp ett foto på ett stockbibliotek betyder inte att de äger dina foton. Det är fortfarande du som äger fotot, men de får en viss provision genom att sälja ditt foto. Så du har fortfarande rätt att sälja ditt foton på olika stockbibliotek. Väldigt enkelt. Du, så att säga, du måste inte erbjuda exklusivitet till något stockbibliotek. Så 4 tips för att få dina foton sålda. Det är att det första tipset är att du faktiskt undersöker vad som är säljbart. Jag menar, om jag tar ett foto på en kopp, det kanske inte kommer sälja speciellt mycket. Men om jag kanske tar det med en viss bakgrund, kanske ett café i bakgrunden, då kanske det finns kafén som vill köpa det fotot för att det kanske ger en viss känsla, någonting de kan använda i form av marknadsföring på sociala medier. Så det gäller att lista ut vad som faktiskt säljer. Så hur gör man det? Jo, de flesta stockbibliotek är faktiskt väldigt generösa. De visar faktiskt vilka ämnen, vilka sökord som faktiskt trendar just nu, och då kan du helt enkelt kolla på det och erbjuda samma typer av foton. Det andra tipset jag kan ge, det är faktiskt att ta bra foton. Och det finns lite av en konst bakom det här att faktiskt ta bra foton. Det är en viss form av talang som behövs. Det är en viss form av kunskap som behövs. Det gäller att verkligen förstå hur en kamera fungerar, vilka begränsningar den har och så vidare. Det handlar också om att kunna vissa saker som att ha vissa objekt i mitten av bilden, att ha någon vid sidan. Framework är så viktigt när du håller på med stockfotografering, att verkligen få ett foto att sticka ut, att förmedla en form av känsla. Det kan vara såna här enkla regler som till exempel att en horisont ska alltid, eller inte alltid, det finns undantag, men oftast ska en horisont i ett foto vara i mitten av bilden. Det finns undantag beroende på vad det är du försöker framhäva i ett fotografi. Ofta så är det så att bra foton, de förmedlar ett budskap, de når ut till tittaren på ett sätt, de förmedlar en känsla, en tanke, och det är det ett foto behöver göra. De behöver tala till dig, och för att kunna göra det så måste du veta hur man tar bra foton. Och det finns många YouTube tutorials, många kurser, många e-böcker. Och det är en rolig hobby att ha, så jag rekommenderar det för vem som helst att faktiskt lära sig att ta bra foton. Det underlättar såklart väldigt mycket om man lär sig ta bra foton att sälja dem. Det tredje steget är ofta någonting som många glömmer eller är för lata för att göra. Jag inkluderar mig själv i den gruppen. Jag är ofta väldigt lat. Jag brukar bara ta foton och bara ladda upp dem. Men om du till exempel tar ditt foto och redigerar det, så kan du verkligen framhäva det och få det att bli riktigt grymt. Då kommer fantastiska saker att hända. Så mitt tips är faktiskt att redigera dina foton. Verkligen få dem att poppa. Verkligen få dem att sticka ut från mängden. Det är ett väldigt bra tips. Och det fjärde och sista tipset, det är faktiskt att precis som på YouTube, sökoptimering är allt. När du laddar upp ditt foto så lägger du upp olika sökord. Du har ofta en autofunktion i till exempel Shutterstock där du bara klickar på att den ska ge förslag på. Den analyserar ditt foto och ger förslag på vad som faktiskt finns i fotot. De är faktiskt rätt bra, de här tjänsterna. Att de kan till exempel se om det är en katt i bilden, de kan se om det är en byggnad, ett fönster, en park. Väldigt fantastiskt hur smarta datorer har blivit helt enkelt. Men du ska framförallt lägga in dina egna sökbara termer. Och då finns det ett verktyg som Shutterstock erbjuder. Jag ska länka till det om jag glömmer det, påminn mig. Och det heter Shutterstock Contributor Work Tool. Och det är helt enkelt att
du kan söka på, vi säger att du har tagit ett foto på en kopp, okej? Okay? Då söker du a cup och så ger den förslag på en massa foton och då kan du välja vissa foton som påminner om ditt foto och då får du se vilka tags som de fotona faktiskt hade. På det sättet får du så att säga mycket gratis. Du hittar bra tags på redan etablerade foton. Så det är ett litet tips. Det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om det här tipset och så ser jag er förhoppningsvis i nästa video. På återseende.